Nu sker det. Nu ska vi klargöra hur det är att vara en ung dagdrivare i Stockholm. Utan studier, utan jobb. En sommar byggd på ovisshet. Denna klargöring kanske inte stämmer in på en var av stockholmska dagdrivare. Men det ska å andra sidan inte förnekas att det rör sig om en ytterst godtycklig skildring. Och när man ändå är inne på godtycklighet. Hur nödvändigt är det egentligen att vidta kompromisser och försöka exponera den yttersta normen i sökandet efter allmängiltig fakta? När det i själva verket trots allt handlar om det öppna sinnet gentemot en frågeställning vilken ingen kan ifrågasätta. Nämligen, vad vill ni egentligen? Vad har ni för drömmar? Och trot eller ej, men vi har vår flygande reporter på plats. Ursäkta, det är... Hej, Anna, eller hur? Hej, Sanna. Ja, Sanna, hej. Hej. Det här kanske låter lite konstigt, men jag har en idé till en film som jag håller på att spela in. Och jag vill att du ska vara... Kan du vara med? Det skulle bli så himla bra. Okej. Vad handlar filmen om då? Det är lite skissartat och sådär, men jag har ett par idéer som jag tror verkligen kan... Det är helt utmärkt där. Vi ska spela in imorgon. Tror du att du kan? Det skulle vara så himla bra. Jag vet inte. Alltså, du har ju aldrig sett mig agera framför kameran. Tror jag är helt värdelös. Fast det tror jag inte. Du har ju ett sätt som... Jag vet inte hur jag ska beskriva det, men hur det går och hur du pratar, det är bara... Wow, jag tror du kan bära upp den här rollen helt magnifikt. Är den en stor roll? Stor och stor, men den har jävligt stor betydelse. Okej, ja, varför inte? Jag kan göra mitt bästa. Toppen, så är du på? Ja, visst. Jag vet inte riktigt hur jag ska klara mig, här får du en kram. Ja, det är inte... Jag måste gå nu, jag ska iväg hit till... Ingen problem. Vi ses imorgon alltså. Det blir intressant. Gud, kul att du är på. Ja. Du, nästa gång får du en puss. Ja, det är bra du. Hej. Hur kändes det där då? Ja, det var ju ett spännande erbjudande. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag har inte direkt skådespelat så mycket i mina dagar. Bara några mindre uppsättningar på sådana privatteater. Men jag gillar ju film och Sam verkar vara väldigt ambitiös. Hur känns det med att det är just Sam? Varför tror du att han valde dig? Jag har ingen aning. Det finns säkert många andra som är bättre lämpade för det här än vad jag är. Men ja, han har ju visserligen sett mig spela, men det var ju inte direkt någon märkvärdig pjäs. Jag kan inte direkt påstå att det var någon talroll heller för den delen. Det känner mig som person, vad vet jag. Och detta, mina vänner, kommer visa sig under filmens gång stämma mer än väl. Sam råkar faktiskt vara inte bara förtjust utan synnerligen förälskad i Anna. Och för er som inte minns det så är det alltså det här som är Sam. Vad Sam inte vet, eller inte vill veta, är att Anna inte är det minsta förälskad i honom. Det är däremot den här människan, Karina. Och stackars Karina, som ska behöva vara vän med en sån bedrövlig typ som Sam. Men se där, där sitter de ju. Jag har sett henne, och jag vet att hon kanske inte är så himla bra. Men du behöver inte ta det med dig nu.
Men varför vill du ha med henne då? Det kanske finns någonting där ändå. Jag värdesätter erfarenhet väldigt mycket. Väldigt högt. Hon har jävligt bra erfarenhet. Hon har faktiskt bäst erfarenhet av alla de jag har frågat som vill delta i den här filmen. Och det, blandat med min passion för den här filmen, kommer göra att den här filmen lyfter till höjden. Fast egentligen så tycker du bara att hon är snygg och du vill ligga med henne. Nej. Jo. Hon har jävligt bra personlighet också. Jag värdesätter personlighet. Du känner ju inte henne. Hur kan du veta att hon har bra personlighet? Du känner inte henne om ni aldrig umgås på det sättet. Det här är någon utstuderad stalking som du ägnar åt. Och förresten så kommer du bli jättebesviken när du lär känna henne. För du har så höga förväntningar. Så det kan bara bli sämre än vad du hoppas på. Det är bullshit. Hon har hennes utstrålning. Det är ingen annan som har en sån utstrålning som hon har. Tycker hon har bättre utstrålning än mig, eller? Ärligt talat och rent objektivt, ja. Det befinner dig på två helt olika dimensioner faktiskt. Det var ju snällt sagt. Hon tycker om att han jävlas med henne, bara för att hon är kär. Han tycker om att jävlas med henne, bara för att han är ett jävla as. Tror du att hon med utstrålningen skulle göra så här? Ja, det tror jag. Medvetet? Ja, eller omedvetet. Hon skulle i alla fall inte ta bort handen när väl låg där. Tror du att hon skulle göra så här? Ja, det tror jag. Jag tror jag har en taktik som fungerar. Seriöst, jag kan det här. Ibland behöver det bara lite skjuts i rätt riktning. Mm. Carina, vad säger du om att spela huvudroll? Va? Vill du ha med mig nu? Ja, jag vill ha med dig också. Jag vet att du kan det här med att ta för dig. Jag vet att du vill. Ja, tack, jag är jättegärna med. Hans grava självupptagenhet ter sig transparent i hennes ögon. Ty hon är kär. Han är dessvärre inte kär, utan bara självupptagen. Tack, du är bäst. Varför kan han inte bara säga det rakt ut? Att jag inte är något att ha. Om han bara yttrade de orden istället för att ta en massa omvägar hela tiden, då skulle allt kännas så mycket bättre. Och exakt varför han inte yttrade i orden, det kanske vi aldrig egentligen får svar på. Men en kyss, det fick han. Och det firar han i sedvanlig ordning med en dans. Finner Sam in på bolaget för att införskaffa själva basen till det som kommer bli aftonens skrivsession. Dit får vi dessvärre inte gå in med vår kamerautrustning, så istället så får vi ta och spekulera lite kring hur köpet kommer se ut. Vad tror du? Jag tror att han är väldigt glad i vin, vår kära Sam. Gärna ekologiskt. Kan ju hända att han dessutom införskaffar lite whisky eller kanske punch till och med. Någon öl? Nej, inte för detta ändamål tror jag inte. Hade det varit ett annat tillfälle så kanske någon IPA hade slunkit med ner i varukorgen. Men inför kvällens bestyr tror jag inte det ska vara särskilt nödvändigt. Nej. Vi får se, det är ju en dag imorgon också.
Och nu ser det ut som att Sam är klar. Han stiger nämligen ut från butiken och kassen har han med sig. Har du några drömmar? Nej. Nej, egentligen inte. Men borde jag verkligen ha det? Jag är ju så ung. Men däremot så drömmer jag en del. Vad brukar du drömma om? Ibland drömmer jag om stora vita hästar som flyger längs en motorväg. Gigantiska hästar med vingar. Ibland så drömmer jag att jag tar knark och ramlar bakåt i sängen och inte kan resa på mig. Och så kommer min pappa in med en yxa och hugger mig i huvudet. Har du någonsin drömt om att kyssa en flicka? Nej, inte vad jag kan minnas i alla fall. Skulle du kunna tänka dig att göra det? Kanske. Om rätt kvinna dök upp. Det vore ju på något sätt mycket enklare då, kan man tycka. Jag tror aldrig att jag har hatat män så mycket som jag gör nu. Tjena Urban, är allt bra eller? Ja. Grymt. Du, jag har en liten förfrågan här till dig. Jag tror att du skulle kunna hjälpa mig att ställa upp i en roll imorgon. Jag har en film jag har på. Du ska inte prata eller du ska bara vara tyst liksom. Tror att du kan greja det? Suveränt. Kan du ta med några öl också, tror du? Ja, det är strålande. Du hörs imorgon. Tja! Så där ja, det tycks gå vägen för denna unge man och hans visioner. Skådespelartalangerna rasar in liksom tåg och det är verkligen fantastiskt väder ute. Ändå kan Sam inte riktigt sluta tänka på hur det ska gå imorgon. Kommer det bli som han tänkt sig? Hur har han tänkt sig att det kommer bli? Och har han ens tänkt det? Det ska bli väldigt spännande att höra vad han har att säga om det här. Bilderna vi ser nu är för övrigt tagna i hans hemtrakter i Nacka, där han vistas ibland mest kvällstid, ibland mest dagtid, ibland mest nattetid. Den vanliga vägen via innergården, den han brukar ta, den väljer han att inte ta längre. Ty måsen på innergården har blivit måsmamma. Med andra ord har parningssäsongen ersatts av den desto mindre lustfyllda postparningsperioden. Då pappan ger sig av och modern blir ensam kvarlämnad utan något annat än sina ungar och sin iskalla måsblick. Och nu ser det faktiskt ut som att vi har Sam i studion. Sam, välkommen att slå ner. Tusen tack. Sam, vad är idén med filmen? Oh, jag vet faktiskt inte. Jag fick nog bara väldigt mycket tid över. Du vet, när sommaren kom så frågade jag mig själv. Sam, vad ska du göra med all den här tiden? Ja, någonting måste man göra. Jag brukar ibland tänka på de människorna som inte tar sig någon vart. Som inte insett att de har sina drömmar och bara låter dagarna passera. Alla människor har en skapad glädje. Och jag tycker den ska utnyttjas. För jag skulle aldrig förlåta mig själv om jag lät ännu en dag gå till spillo bara för att jag inte vågar ta mig an en dröm. Det spelar ingen roll om det är bara jag som gläds åt den. För vågar du inte förverkliga något,
Då kommer du bara leva i en skugga av vad som kunde ha varit ett liv. Det skulle aldrig komma mig på frågan att leva i en skugga. Det är... Nej, jag hör inte hemma i någon skugga. För i min värld, där hänger allting på mig. Och det är en världsbild som bara klaffar om jag tillåter mig själv kliva ur den här skuggan och ja, bevisa att det är så. Det är det, jag tror det är idén i filmen. Var får du inspiration ifrån? Allt, skulle jag säga. Kanske främst musik. Jag lyssnar jävligt mycket på musik. Musik som jag inte riktigt visste var så bra förrän jag hade hört den. Och musik som jag inte riktigt visste existerade förrän jag hade hört talas om den. Har du något exempel? Ja, det finns faktiskt en... Får jag? Ja, absolut. Ja. En stor beundrare av Jack Kerouac och hans skrivteknik. Man bara tejpar ihop en sjukt lång räcka med pappersark och knackar ner den i en skrivmaskin. Och sedan bara sitter där och attackerar tangenterna med ett konstant flöde av ord som bara forsar ut. Och anledningen till att jag valt att göra det är så enkelt att känslor, det ska man inte suga på. Det som vill ut liksom, och man ska inte skämmas för vad som råkar bli. Det censureras redan för mycket och att väga varje ord på en guldvåg, det är en form av censur. Mitt verk, det ska bara vara rakt, skitigt och ärligt. Jag ska tala om för dig vem Kerouac är. Kerouac är en jävla fejk. Inte fan kan man skita ut sig 40 meter lång text ur ett konstant flöde. Och förresten så är inte På vägen särskilt bra boken som är. Här, jag tror det finns tillräckligt med vin om du också vill beskriva. Varje sommar så blir det varmare och varmare. Och ändå känns det som att det bara blir kallare och kallare. Som att allt mänskligt håller på att försvinna. TV-alvorna ersätts med datagrafik. Matkassörskorna med robotar. Och musikfestivalerna dör ut. För att musikens innebörd har gått från konst till konkurrens. Men det är det som är det paradoxala, att kallare vi människor blir, desto varmare blir planeten. Det finns folk som säger att det är den globala uppvärmningen som kommer ta död på vår planet, men det är ju fel. Det är inte värmen som smälter oss, utan det är kylan. Kan inte du också känna ibland att man inte är i fas med livet? Att hur man än gör, så man antingen lite före eller lite efter. Och hur fel den känns att ligga i ofas, så tillåter man inte sig själv att synkronisera. För att man är för feg för att göra det. Du, då är ju frågan hur vidare är du
eller livet som är ofas? Vem är den skyldiga liksom? Alltså livet kan ju inte göra så mycket för att hamna i fas med dig. Det är i slutändan du som måste ta dig an förskjutningen. Och då spelar det ingen roll ifall du skyller på allting runt om. Du, om du ska sova över här ikväll. Jag har bara en säng så att... Men vi kan sova skavfötters. Det är väl okej ändå? Snälla. Jag gör så. Jag tänker fatta mig kort. Det här var ingen bra idé. Jag tror varken du eller jag tycker det egentligen. Och jag tycker vi försöker undvika det i framtiden faktiskt. På något konstigt sätt håller jag med dig. Även om jag samtidigt hoppades att du inte var den personen. Jag trodde inte att du skulle tillåta dig själv till något sånt när du uppenbarligen visste vad du gav in på. Okej, du. Det här är väldigt viktigt. Att vi i framtiden försöker sköta det strikt professionellt. Och att vi håller oss inom gränserna och ramarna för filmen. Bara filmen. Jag säger det inte för min skull. Utan säger det för din. Jag vill inte se dig bli besviken. Jag vill ju se dig le. Och sprudla av den där upptäckta glädjen jag vet finns där inne. Inte ska jag behöva komma och klampa mig på den. Så det är vår vänskap du försöker ställa dig likgiltig till? Är det det du försöker säga? Ja, jag tror det. Inget ont menat. Jag lovar, inget ont menat. Sånt här går väl över efter tiden tycker jag. Gör inte det. Jag litar på dig. Varför skulle jag inte lita på dig? Så många gånger som jag har litat på dig och nu får jag göra din film. Och som den primadonna jag är så tänker jag stå längst fram i strålkastarljuset och bara gotta mig åt all den uppståndelsen som du tillåter mig att väcka med min blotta närvaro. Du kommer ju vara så bekväm med det, eller hur? I alla de lovord jag ska tilldelas för min rollprestation så kommer blända sikten av alla övriga medverkande, inklusive dig. Det kommer inte du ha några som helst problem med. I att jag står där framme och i förbifarten tackar dig för att du valde att ha med mig i ditt lilla projekt medan det är jag som får de stående ovationerna. Det är bara ren och oförfalskad glädje som du kommer dela med mig och som kommer stråla ur din uppenbarelse när du ser det. Eller? Jag litar på dig. Jag gillar din inställning. Du kommer bli en bra skådespelare. Ja, moralen tycks allt som oftast vika för lustans tillkortakommanden. Så även denna gång. Men visst är det väl ändå i filmprojektet vårt huvudintresse vilar? Eller? Vi får väl se vad som väntar oss när nu Vita Bergsparken steg för steg skiftar skepnad till en plattform för skaparglädje och finkulturella yttringar med allt vad det innebär. Tjena, Urban. Allt bra, eller? Det här är Karina och Urban. Ska du ha en öl? Ja. Nej, det var inte Karina. Skål, honom. Vad fan? Hallå hörni, hej. Sam heter jag. Det här har varit lite konstigt tycker jag. Ni kommer och rullar in i bild här. Vi håller på att spela in en film. Ja. Ni syns i bakgrunden. Det var lite märkligt. Ni skulle inte kunna åka iväg och ställa er någon annanstans? Ta med hojen. Nej, inte just nu. Ni måste vara här. Ja. Det är lite märkligt. Vi håller på att spela in en film och fan, den är ganska viktig. Ja, men vi skulle också vara här. Vi gör så här. Ni vill inte vara med i filmen då? Det skulle vara skitbra. Ni har ju en hoj här. Om ni kan
gör så här. Vill ni så får ni gärna hänga med och sitta med oss där borta och spela in filmen. Vi har bärs om ni vill vara med. Ja. Är ni med i filmen? Får ni smaka? Ja. Ja, varför inte? Ja. Vad har ni för erfarenhet av film sedan tidigare? Ingen alls faktiskt. Det här är ju första gången. Men är ni intresserade av film? Alltså det verkar ju intressant, men vi har ärligt talat ingen koll på vad det är för någonting. Vad film är för någonting? Ja, men det verkar ju kul. Hur tänker du inför faktumet att nyförvärven inte har någon som helst kännedom angående filmmediet? Ja, det är ju klart som fan. Jag får tänka det där. Ja, men det kanske är bra förresten. Det kanske ger en optimal lösning på att de är... Hej! Hej! Gud, kul att se dig. Kom här. Jag ska berätta lite om hur du reagerar. Tycker du inte det är konstigt att det bara är en person som får regi här? Så det är lite det jag tänker med filmen faktiskt. Okej, men du har inte tänkt på att själva storyn, vad ska storyn vara? Det känns som att det bara är typ karaktärsbeskrivning efter karaktärsbeskrivning. Men det är där människan ska komma in och agera och få fritt bara rulla ut på scenen och känna att jag kan bidra med det som jag har att tillgå. Du menar att, ja, jag förstår inte riktigt, för att du har ju en karaktär som har någon slags personlighet, och det är den här manliga huvudkaraktären. Sen har du bara massor av kvinnor som, jag vet inte ens vad du vill, varför de ska vara där. Det känns som att det bara är statister. Fast är du fel. Det ska komma liksom, det ska komma från höften, det ska skjutas ut och det ska ageras på stundens allvar. Det ska vara ärligt, det ska vara rakt och det ska komma från hjärtat. Det känns som att du inte vet varför du vill göra den här filmen. Det känns som att du bara har fått någon slags idé, men vad vill du med den? Du måste ju ha något syfte. Klart jag har ett syfte. Och syftet är att det ska vara så levande som möjligt. Det ska vara ärligt och det ska vara som livet är. Tycker inte ni också att det är konstigt att det bara är en som får regi här? Alltså, vi vet inte riktigt vad regi är för någonting. Men ni måste ju ha någon favoritregissör som ni kan relatera till. Nej. Men ni har ju sett någon film. Nej, har du? Ja. Vadå för film? Det är klart att jag har kvinnliga karaktärer som är självständiga. Min avsikt är ju inte att du som kvinna ska gå runt och nicka och se glad ut tvärs igenom den här filmen. Min tanke är mer att det grundar sig i någon konflikt som bygger på att det råder en meningsskiljaktighet mellan karaktärerna. Och det är väl den jag vill lyfta fram. Ja, men det är bara det att det är väldigt lätt för dig som vit heterosexuell man att påstå att bara för att det finns en scen där en kvinnlig karaktär säger ifrån lite, så har du lyckats skapa en icke-snedfördelad könsskildring. För så enkelt är det inte, och jag tycker att du borde ändra din inställning där lite grann. Det hade varit en sak om typ Franz Kafka hade författat någonting sånt. För under hans levnad så hade ju det varit rent av typ för radikalt feministiskt. Men under vår era så är ju din människosyn helt mossig. Vad menar du med mossig människosyn? Alltså jag försöker skapa någonting utifrån hur jag upplever sociala fenomen. Men alltså, sen om det är mossigt eller inte, det är inte mitt fel. Jag iakttar och jag berättar om hur jag upplever världen. Ja, men... Sen om det är snarare konstruktivt i längden att berätta om hur det är än hur det borde vara. Det är ingen som helst skillnad från vad det Kafka gjorde. Så du menar att du kan berätta för alla oss andra hur det är? Ja, men i så fall, det är en väldigt imponerande egenskap. Känner du, ärligt talat, att den bredd som du hittills har lyckats skapa på dina karaktärer motsvarar det?
That's it. Jag har det. Hörrni, alla hånglar! Hur kändes det att Susanna? Jag tror jag aldrig varit i närheten av en så sträv tunga tidigare. Det var som att hennes tunga hyblade i min tunga. Raspade skiten ur den. Jag kvävdes nästan av när den åkte ner i halsen på mig. Jag fick kvällningar och kunde inte andas. Sen bet hon mig. Och inte så att det började blöda, men tillräckligt hårt för att jag skulle kunna känna smärta. Och samtidigt så var det tillräckligt elegant för att jag inte skulle kunna berättigas ett tillbakabett. Efter att ha kysst Anna så vill jag bara lägga ner mig och gråta. Jag är inte av glädje, inte av sorg, utan av ilska. Av hat. Att älska mig Anna tror det var att hata Anna. Tycker ni att scenen motsvarar era förväntningar? Ja, det var intressant att se hur sånt här går till. Och det gav väl mer smak, får man väl säga. Ja, det är ju samtidigt så här det brukar gå till oftast. Så det känns ju inte helt främmande för oss. Det är ju fan nästan som man håller på med film hela livet. Vad säger Urban? Hur kändes det att kyssa Anna? Det var helt fantastiskt. Jag tror faktiskt att jag försvann iväg där ett tag och bara svävade runt någonstans. Runt. Tills jag svävade tillbaka över parken och tittade ner och såg oss två kyssa varandra. Det var som en teaterföreställning man inte ville ska ta slut. Och jag bara satt kvar där uppe och tittade ner på oss två och log. Och tänkte att så där skulle man ha det. Det var som att glädjen att kyssa Anna var så stor att jag behövde dela den med mitt andra jag. Det var underbart. Hur kändes det att kyssa Karina? Det kändes bra. Hon var duktig. Skön tunga, skön tjej. Skulle du kunna tänka dig att göra det igen? Vem vet, vi får väl se. Vad gör vi nu då? Jag tycker vi går och badar! Alla kommer bada med mig! Nej, det är nog lugnt du. Jo, snälla, du måste bada med mig! Men det är kallt i vattnet. Nej, det är jätteskönt. Snälla, kom och bada med mig. Vad händer om jag vägrar då? Ja, lilla gumman, då händer det här ska du se. Men sluta! Vad gör du? Nej! Lägg av! Släpp mig! Bara en sak att göra. Jag tror vi gör så här att vi slutar för dagen. Alla går hem. Så hör jag av mig till er imorgon om hur det blir i fortsättningen. Vi behöver nog sova på det. Okej.
Carina. Jag tycker vi går hem till mig nu så ska vi se att det blir bättre imorgon. Varför skulle jag vilja gå hem till dig? Varför skulle jag vilja gå hem till dig? Hädan efter vill jag att vi sköter det här strikt professionellt. Det var du som sa det och jag kräver att du håller fast vid det. För din skull, men framförallt för min. Jag hoppas att du kan förstå och respektera det. Okej. Och där är det officiellt slut på inspelningsdag nummer 1. Men vi kan ju inte riktigt släppa det här tumultet som utspelar sig framför våra ögon. Utan situationen kräver ju nästan en kommentar från regissören Sam. Han är på väg hemåt som vi kan se på miljön. Det ser ju i stort sett likadant ut som det vi fick se förra gången vi följde hans vandring upp till lägenheten. Det är egentligen bara klockslagen som skiljer sig ut. Klockan som nu alltså blivit väldigt mycket. Vilket även kan förklara den något nedtonade sinnesstämning vilken Sam tycks utstråla för tillfället. Inte lika alert som förra gången vi fick tillfälle att tala med honom. Men nu stiger han in i alla fall. Varsågod Sam, det är bara att slå dig ner i stolen här. Tack. Nå, hur ser planen ut inför fortsättningen? Med filmen? Ja, det är en väldigt svår fråga att svara på i nuläget. Dagens arbete möttes av en del komplikationer. Och ärligt talat så... Jag måste nog nästan ta en paus och tänka igenom det här. En skådespelare dog? Ja. Och det blir lite knepigt eftersom vi har en scen inspelad med... Vad heter hon? Anna. Just Anna. Och då är frågan om vi ska ta bort den scenen. Om vi ska spela om den på nytt. Eller om vi ska behålla den. Eller... Eller så skiter vi bara i det här. Jag tror vi gör det. Jag menar, man måste tillåta sig själv och känna lite ibland också. Om inte jag vill spela in den här filmen, då ska jag inte göra det. Det funkar ju inte.